idag så ska vi göra slime. Oh my god. Vilken bra ficklampa förresten, det lyser ju ända bort. Hon vill kanske inte bli känd. Nej men som sagt, vi har dass där nere, det lyser nu. Ni ser det där röda skjulet eller vad man säger, huset. Men där ska man helst bara gå och skita. Så när man ska kissa då får man typ gå här runt hörnet. Det är fan lite creepy. Men i alla fall, nu ska vi göra sånt här slime. Vi ska visa hur vi gör. Vi har solkräm och löv. Som mjöl. Och sen bara la vi i lite glitter och sen blir det så här. Och jag visar henne. Så att hon ska egentligen tacka mig. Vänta, alltså den här ficklampan är helt grym. Det här är första läget, sen har vi men vi tar fram alla ingredienser för vi har inte mjölet framme. Ja, men hejdå! Ja, men då är det så att vi ska göra en sån. Ja, så har vi mjöl. Ja, vi har en till sån, men den är inte lika bra. Och så har vi glitter, blå glitter. Jag kan också ha blå stenar. Det kvittar. Jag snäll för blå stenar. Det kanske var, det måste varit ett rådjur eller något. Nej. Du vill nog ha större än här. Jag blir kall. Jag håller. Jag måste hålla på med detta. Ifall vi dör, så är det någon som missar den här kameran sen. Den är inte lika stretchig. Men den är väldigt skön att hålla på med. Den är ju ändå ganska så försvann en från gruppen. Men man kan göra det stretchigt om man har linsvätska, men det har inte vi. Precis som att det finns folk här. Är det tyst där uppe? Ja, för det är typ ingenting. Ja, vi bara lyser in i deras hus. Bara, hallå? Men kolla så ser det där lite ut som någon som vinkar. Ja, men faktiskt. Hej busken, trevligt att träffas. Ja, det var den faktiskt. Kolla lite busken. Alltså det är nästan som slime. Ja. Det är bara att det är så stretchigt och man kan inte göra så här. Så nu ser det ut så. När alla saker är som man vill. Ja. Jag tycker att... Nej, jag gör inte med. Vi använder en kamera och blandar med. Man kan också ta bort det sen för att... Ja, man du kan ju filma så här då, så att de ser. Du kan också kolla så de ser. Är det fortfarande ute? Ja, jag vill se. Nej gud, det var jag som lät. Det lät som att det kom lite till, sån. Som gick på gruset. Vad har de springande nu? Ja men för fan Malin, sluta. Alltså... Ja men Malin! Jag kommer att mörda dig. Det är jag som är Slenderman. Då letar efter spöken. Ni hör ljud i bakgrunden. Det är för att vi kollar på Moa Murderers som kollar efter spöken. Varför la de på? Och så jag orkar inte hålla den. Där är Pelle, där fönstret. Hej. Där. Du säger inget till mamma va? Nej. Fast du är gammal som han är fast 6 månader äldre. Det är han. Och då är han 11. Han är 6 år äldre än månader. Va? Så ni är nästan som tvillingar. Du ser väl att jag inte är en katt. Ja, men... Vi är iväg på ett sjukt spännande event. Alltså jag är så jävla taggad. Den här dagen kommer bli så kul. Ni som följer mig på Instagram, ni vet att jag för typ någon vecka sedan la upp ett samarbete med... Detta är slimet nu och vi la i lite nagellack för att det skulle bli lite färg. Och kolla jämfört med den. Ja, ni ser kanske skillnaden. Ja. Men det är de här i alla fall. Har du tagit den här färgen? Ta i mer sån solkräm. Den bara blir jättetorr. Vad är det? Den är i pyssellådan. Jaha. Vilken? Denna? Ja. Den bara blir stickig. Det är glittret.
Har ni poket? Vi ska inte visa Engla detta och det, okej? Nej. Tänk att sätta ihop dem, va? Vänta, vi får se. Gör det till en boll. Vi tänkte så här. Att vi ska sätta ihop de här två. Så ser vi vad vi får. Den är jättebra. Och se på denna då. Men den är typ lika bra. Nej, den är bättre. Den är jättebra. Jag känner på dem här. Den är bättre. Den. Men alltså jag fick sån, alltså jag tog sån och bara. Ska vi göra poke-testet? Morgon. Ja. Ska vi göra poke-testet? Herregud. Ja, men sätt den då. Och göra poke-testet. Jag vill ha lite mer glitter. Men lägg av! Vill du ha mer glitter? Nej, jo. Så. Nej. Den är lite klantig. Det är mitt glitter. Men lägg av! Jag är rädd för Pelle. Vet ni, om ni ska göra detta receptet så ska ni ha, alltså, om den inte blir så pokig så ta jättelite av denna solkräm så får ni poke. Eller hur? Jag hör själv. Jag får prova att poka med dig, så får du prova att poka med mig. Nej, den är inte så bra. Oh my god. Jag ska prova. Den är väldigt stretchig. Hallå, ni tar jättemycket solkräm. Men inte för mycket. För då går den i sönder. Men om det alltså inte fungerar så ta lite mer mjöl. Om det blir för mycket mjöl så tar ni solkräm. Ja, alltså hela tiden. Ja, tills det blir bra. Men då kan ni faktiskt räkna med att då blir slimet mycket större. Om ni tar mer. Men om ni tjuvgör så försöker jag inte ta så mycket då. Och om ni vill ha stretchigt så ta lite mycket. Alltså bara pytte lite med solkräm då. Ja, det är mitt andra slime men det fungerar inte tyvärr. Jag vet inte vad det som gick fel. Så jag kollar hela tiden så den har blivit bättre eller sämre eller någonting sånt. Och det luktar, det är andra slime som hon inte lyckades så bra med. Det luktar mycket. Om ni vill ha det bästa slimet, ja, då ska ni ha linsvätska, raklödder och body lotion. Nej, då blir det bara sämre. Ja. Så ska ni ha det. Ja. Och limsvätska. Alltså School Glue är nog bäst. Eller den genomskinliga limmet. Så. Alltså din är mycket mjukare så vi tar nog lite. Nej, då blir den bara sämre. Blir det? Ja. Jag försöker. Och förresten, ni måste lägga den i en burk. Annars så stelnar den och så kan ni inte använda den längre. Nej, då kan så blir det typ som när du... Har ni känt på hårt papper? Ja, om ni har tuggat på typ
papper. Eller tagit lite vatten i det. Ja, då så stelnar det. Och då kan ni få... det är typ som detta slimet. Eller ja, så att ni måste ta en burk och blåsa en ballong. Om man ska ha det bästa locket. Ska man blåsa en ballong. Och sen när man har burken där. Så sätter man det över och sen ska man... så. Och sen när man vill öppna kan man bara ta i den där man ska knyta. Så kan ni bara göra om igen. Om det går sönder så tar bara en till ballong. Om ni har. Ja, annars kan ni bara köpa. Eller så tar ni bara en vanlig burk. Ja. Men ni får spänna riktigt hårt då. Men spänn så hårt så ni bara kan få upp den igen. Bra idé. Nu har jag kommit på något. Detta är det första vi gjorde. Nej, jag har gjort det en gång innan. Detta? Nej, men inte detta receptet. Men vi ska göra fler slime-videos. När vi har köpt lim och linsvätska så ska vi göra det riktiga receptet. Det är en katt. Heter det? Katt. Jag vet inte vad det heter. Men jag kommenterar vad det heter nu igen för jag har också glömt. Vadå? Vad menar du? Kolla, jag har gjort en munk. Fy fan vad ful. Jag skojar. Ja, men hej då!